Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska vi öppna Kicks egna adventskalender och det här är The Premium kalender. Den här heter alltså, ja den heter det, The Premium Advent kalender. Så det här är den dyrare av de två. På kanalen så finns redan den billigare som kostar 999. Den här kostar, jag kommer inte ihåg, typ någonstans runt 1500 spänn. Jag kommer inte ihåg om det är lite under. Alltså om det är typ 13,99 eller om det är 16,99, det spelar ju jävligt stor roll i och för sig. Men skitsamma, ni får titta på länken nedanför. I inspelande stund så är det måndag. Idag så, när ni får den här videon så är det måndag. Och imorgon tisdag så släpps de här adventskalendrarna. Och jag har fått den här utav Kicks att öppna tidigt. Och jag vill också säga att jag har fått ett exemplar som en utav ni kan vinna. Det enda ni behöver göra för att tävla står nere i min beskrivning. Och man tävlar väldigt enkelt i kommentarsfältet. Så idag ska vi alltså riva upp den här och jag är så himla taggad. Jag öppnade precis 999-varianten. Och den var så bra, jag är mycket imponerad. Och jag har stora förhoppningar även om den här. Det är lite mörkare men den har också, åh, den har en spegel på insidan. So extra, det hade inte den andra. Men det var väl ändå en gullig liten touch. Men den var ju då lite så här sunsettig, lite rosa, orangea. Oj, vad händer här då? Lite skräp. Kom det från kalendern eller? Nej, det måste ha varit under när jag ställde den på golvet. Jag är i alla fall så jäkla taggad. Och som sagt, ni kan vinna er egen i kommentarsfältet. Ni gör det om du inte vet vem jag är. Hello, jag heter Margareta. Vanligtvis så gör jag skönhetskontent året runt. Så här år öppnar jag massor av adventskalendrar. Jag vloggar också en hel del. Delar med mig av livet både på TikTok och Instagram. Så det vill ni definitivt inte missa. Men nu tänker ni med Margareta, för helvete, sip it och öppna kalendern. Och det ska vi göra tillsammans idag. Alltså jag var så taggad när de här kom att jag duschade, blåste ut håret och bara, jag har inte ens tid att sminka mig för jag är så taggad att få upp den här. Ikväll vid klockan 19, alltså måndagen då, vad är det för datum idag, 23 september, så ska jag live också öppna massa adventskalendrar med er här på YouTube. Om ni tittar på den här innan den liven, come join us. Vid klockan 19 så pratar vi adventskalendrar hela kvällen. Och om du har missat den liven, don't worry, det kommer fler. Nästa måndag kör vi samma sak igen. Och jag vill bara säga det att den finns ju också att titta på kanalen om man vill se den. Men nu, sippigt gräs, nu kör vi. Lucka nummer ett. Det här var ju väldigt tacksamt att se. Här är lucka nummer ett. Alltså att man kan se, hitta dem lätt liksom. I lucka nummer ett av Kicks Premium. Yes, okej, det vet ju hur mycket jag älskar Sol de Janeiro och ni vet hur mycket jag älskar Brazilian Bam Bam Cream. Alltså, jag älskar den här. Och vi har fått en så bra storlek, det här är 75 ml, eller? Jajamän. Och vanligtvis så är de supersmå i kalendrarna, men vi har fått en riktigt bra storlek. Det här är typ en, inte riktigt en halv storlek kanske. I originalet 250 ml kanske. Jag vet inte, jättebra storlek, den här är helt ljuvlig, många av er kommer älska den. Och jag tycker att det är så roligt att det var någon som påminner mig om en video. Alltså jag har öppnat kalendern i 7 år och typ något av de första åren, varje gång Bam Bam Cream kommer, jag bara, vad det luktar illa. Och idag är man besatt, snacka om vad tiderna ändras hörni. Okej, vi börjar jävligt strong på Sol de Janeiro Bam Bam Cream. Jag behöver reda lite vatten hörni. Jag är så exalterad så jag känner hur svetten rinner på ryggen liksom. Lucka nummer två i Kicks Premium adventskalender. Ja, som sagt, jag vet inte om jag älskar eller hatar att saker är inpappade så här, men det blir ju lite mer surprise. Åh, vi har fått Sicily. Ifrån Sicily Paris har vi fått deras lip twist i 16. Åh, jävlar, den här kan inte... Den här måste vara typ ett lite mer läppbalsam variant för den är väldigt jävla ljus. Den ser lite transparent ut också. Men Sicily är ju ett sånt där fint franskt märke. I don't know man. It's not bad but it's also not worth the price. Så att säga. Vi hugger vidare hörni, jag kan inte hålla mig så att säga. Lucka nummer... Men för... Jag har ju också problem med min axel så det är väldigt bra att sitta här och slå med den armen. Tycker inte ni det? Säg inget till min rehab-tjeja. Då blir hon ledsen på mig. Hon bara, du måste ta det lugnt under kalendern. Jag bara, jajamän. Okej, lucka nummer tre. X
X-Lash. Vi har fått X-Lash Eyelash Serum. Jag måste tyvärr meddela om att jag inte tycker om X-Lash vanliga serum överhuvudtaget. Väldigt rolig sak i adventskalendrarna. Men jag får såna jävla... Jag får så ont i ögonen, jag får såna här, vad heter det, inte bölder, för det heter ju inte, vaglar, jag blir röd, jag blir irriterad. Det är synd att du fick just eyelash serumet, men många tusentals människor, kanske mer än så, älskar ju X-Lash serum. Och jag använder, nu jag använder den idag, X-Lash Sensitive, deras nya utan prostaglandiner. Och den är så jävla bra, det är typ det bästa fransserumet jag har använt, och då har jag använt det nu sen... Innan sommaren, gud jag vet inte, tider är inte min grej. Man kan inte lita på mig alls när jag säger du, jag hörde nyligen, det kan vara 6 månader sedan, det finns inget. Men kul med franserum, jättemånga som älskar X-Lash original är bara inte för mig. Luckade med 4. Gud, jag håller på att slänga kartongen igen, ibland så får man så hela infall. Men det lättaste med såna här kalendrar är bara att stoppa tillbaka dem igen. Ifrån Beauty Act, deras egna sminkmärke då, så har vi fått deras Luminous Skin Primer Gel. Och jag pratade lite om det i förra videon, om ni såg den. Att jag har inte fått så mycket av nyheterna från Beauty Act, eller ni vet, några av Kicks egna märken. Jag vet inte riktigt vilka de har kvar ens nu, för Budgie har ju försvunnit och Skin Treat och så. Men de har ju Flair, Beauty Act, Atelier Rouge, som ju då skincare, eller Skin City skincare, Make the Make och sånt nu. Och jag tror att de har haft lite sådär, du vet, när man slår ihop företag och blir uppköpt och sådär, så tar det lite tid att hitta rutinerna igen. Jag vet inte om det är något sånt kanske, men jag har fick nog inget PR ifrån Kicks på hela året. Förra året heller knappt, tror jag. Men det är sagt, jag köper ju väldigt mycket, men därför så missar jag lite lanseringar. Det här är nog en lansering som jag har missat. Det här är i alla fall en Luminous Skin Primer Gel. Den ska vara en icke-klibbig primer med niacinamid och ger en lustrig finish. Spännande. Jag vet inte om den är tvärny eller inte. Som sagt, jag känner tyvärr att jag ligger lite efter på informationen från märket. Men jag ska djupdyka i det, känner jag. För att jag känner att jag ligger lite efter. Men kul, okej. Jag vet inte vad jag är på, 4, 5. Ibland är de lite för stora, vet ni, då ser jag inte. Lucka nummer 5. Jag vill ju bara säga att jag fick ju de här kalendrarna från Kicks, det är därför jag har möjlighet att öppna den tidigare. Så det är inte så, jag vill bara säga att jag älskar verkligen alla på Kicks. Alltså det är, alltså de är så goda. Så att det var ingen shade eller så, jag bara menar att jag förstår att det kan vara lite strukturella saker. Ifrån Sensai Luxury, Sensai är sånt där, ni vet, japanskt, fint, vackert, dyr hudvård. Och det här är Sensais Clear Gel Wash. Och det här är som en steg 1 av hur många, nej förlåt, steg 2 av hur många steg. För de har ju också då typ oljerengöringar och sånt som är steg 1. Jättetrevliga, jättebra, jag gillar Sensai jättemycket. Men den enda produkten från Sensai som jag genuint skulle betala den höga prislappen för, och det finns säkert fler. Förr så var det ju Sensai's 38-gradiga mascara, för de var ju först på det här liksom. Eller i alla fall bland de första. Men det är deras nattmask. Det är en av världens bästa nattmaskar. Den kostar 2 500 kronor typ. Men jag har köpt den några gånger och den är värd prislappen. Alltså jag vet att det låter helt sjukt. Men de här är bra liksom. Inget mer än så. Jag vet att det som sagt låter helt sjukt. Men ibland så bara hittar man en produkt och bara, måste vi sälja njure för att få... tag i den igen. I lucka nummer 6 så har vi... Paula's Choice. Och tyvärr är det vitamin C-serier. Jag har ju pratat om det här då. Vitamin C. Det är jävligt inne idag i år alltså. Med vitamin C-produkter. Alla kalendrar vill att vi ska ha vitamin C, vitamin C, vitamin C. Exfolieringar, exfolieringar, exfolieringar. Och så lite retinol på det. Jag vet inte varför det är trendigt helt plötsligt. Eller har de bara ett överlager på det? Det är väldigt oklart. Men hur som helst har vi fått Paula's Choice C5 Super Boost Eye Cream. Paula's Choice är också ett av mina mest använda hudvårdsmärken. Har vi pratat om jättemånga gånger. Men just vitamin C-produkterna är tyvärr ingenting för mig. Alla... har inte typ, till exempel den här skulle jag kunna tänka mig att använda och tro att jag skulle kunna gilla helt okej, för att det är, när det inte är ett serum eller ett väldigt koncentrerat vitamin C, så i regel så är de säkert trevliga, för att det är en del av formuleringen. Men jag kan inte säga helt säkert. Jättekul med Paula's Choice i alla fall. Det kommer många av er tycka om, det kan jag säga med glädje eftersom jag älskar märket själv. 7!
fan vad du gapar, Magan. Åh, vi har fått en fullstorlek mascara. Ifrån MAC har vi fått deras MAC Stack Mascara. Och det här är en av deras senaste mascaror. Kanske deras absolut senaste, men ni känner kanske igen den. Den här har också kommit till någon annan adventskalender. Som jag redan har glömt. Vanligtvis så har jag stenkoll på vad är i varenda kalender i varenda. Men det har ju, den här stenkollen har ju gjort att jag har blivit utbränd på riktigt. Och jag försöker helt enkelt i år att vara betydligt mer piano. Inte du vet, titta om videorna, inte läsa om dem, inte du vet, så härja så mycket och sånt. Utan bara, det är bara vibes. Vi öppnar kalendrar, vi bara vibar liksom. Skitkul, jag minns inte vilken annan kalender den var i. Men det här är en jättetrevlig mascara. Jätterolig fullstorlek också. Två i en kalender. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 luckor öppnade. Än så länge lite underwhelmed. Vi har ändå 4 stycken minisar. På, det är mer än hälften av luckorna. Ja, den här är också en mini, fast det är en väldigt, det är en trevlig mini. Det är inte en mini, det är en travel size. I hope it gives more. Det är inte en dålig kalender hittills. Jag var bara mer imponerad so far av 999 kronors kalendern. 8. En enkel 8. Är det det? Nej. Jo. 8. Whee. Let's see what you bring. Give me something fun. Ooh, ifrån Vella så har vi fått deras Ultimate Repair. Repair damage in 90 seconds. Är det en... Bruk först shampoo, så balsam daglig. Vidare rund du av med Miracle Hair Rescue en gång i ycken. Eller 2-3 gånger i ycken för skadat hår. Vad tycker ni om min norsk? Alltså sorry, jag tycker norska är så fint, men gumman kan ju inte. Ultimate Repair, det ser ut som ett typ serum, en spraygrej. Spännande, har inte testat och testat mycket från Vella genom åren, men inte den här. Roligt med lite hårvård. Lite hårvård också tycker jag. Det här är ju verkligen en blandkalender som ska ha alla kategorier. Kropp, ansikte, smink, hårvård, kanske ett litet verktyg. Här är två saker. Om ni lyssnar på mig, om ni går tillbaka och lyssnar på förra videon. Det finns en Claire-slucka i den videon också, spoiler, sorry. Och där sa jag det, man brukar få, för vi fick en helt annan produkt ifrån Claire's i den kalendern. Och då sa jag det, det brukar finnas två produkter man får ifrån Claire's i kalendrarna. Och här har vi fått båda, det här är alltså Supple Preparation Unscented Toner och Rich Moist Soothing Cream. Det är två sjukt trevliga produkter ifrån Claire's. Ett återfuktande, ett ansiktsvatten och en rikare kräm som inte är för fet. Otroliga produkter. Och jag tycker att det är jättekul att få två stycken rejäla. För de är riktigt bra travel sizes, de här i samma lucka. Det gör mig pissigt glad faktiskt. Och jag tycker att det är så kul att jag bara... jag bara drog det ur röven på den videon och så bara... Wait a minute, sir. Lucka nummer 10. Nu ska vi se här vad det gömmer sig i lucka nummer 10. Ja, man kan ju tycka. Åh, alltså den här är ju trevlig, men det är en bebisen. Necessary är ett jättetrevligt märke. Det här är deras body wash, den doftar så i eukalyptus och är superfräsch, verkligen. Alltså jag har använt den så pissdyr, väldigt lyxig. Bodyserumet ifrån Necessary är världens bästa bodyserum. Den är helt otrolig. Och kul, jag hade föredragit bodyserumet. Men rolig lite mini ändå. Den här ska jag spara i min lilla travel size låda som jag har. Som jag har när jag ska resa på saker och så. Lucka nummer 11. Ska vi inte få någon flare i den här? Varför vill jag alltid ha flare? Jo, för att jag älskar flare. Flare är ju då Kicks egna borstmärke. Och ärligt talat, svenska marknadens typ bästa. I don't even joke with you anymore. Ja, en till väldigt mycket bebisar. Var det här verkligen den dyrare kalendern? Om jag hade gissat rakt upp och ner nu, då hade jag trott att den billigare var den dyrare. Om utan att titta på innehållet. Även om jag förstår att så, Sensai, X-Lashen är ganska dyr och så, så får jag ändå mer lyx-vibes av den andra. Men det här är i alla fall en bebis från Cosrx och det är deras Advanced Snail. Essence.
Alla har väl hört om den, behöver jag tjata med mer? Kanske inte. Men jag hoppas, den här kanske återhämtar sig här framåt slutet. Men jag kan säga hittills att jag hade valt 999 kronors varianten, om jag ska vara ärlig. Inte för att den här är dålig på något vis, men den är lite... Det är väldigt mycket minisar. I stort sett allting är minisar. Vi har fått fullstorlek primer från deras egna märke och fullstorlek mascara från MAC. That's it. Resten är bebisar. I don't like that. I do not like that, but we'll be fine, tror jag. Jag tror att Kix kan hämta, de kan definitivt fortfarande hämta sig. Det är bara dags nu. En till fullstorlek mascara kanske inte var det vi ville ha. Inte för att det här är tråkigt, för det är ifrån Lancome och det är deras Idol Lash. Den här är svinbra. Jag gillar den här mer än MAC faktiskt. Den här är riktigt, riktigt vass. Jag skulle dock säga att de är ganska lika. Båda har en silikonborste som verkligen ger väldigt mycket volym och väldigt mycket så böj på fransarna. Två fullstorlekar mascara klagar vi aldrig på. I det här fallet så kanske vi bara hade velat ha lite andra fullstorlekar också. Vad var det här nu då? Här är 13, är det den vi är på. Det ser ut som att 13 är vårt nästa target. We will see whatever kids say goes. Här är något stort. That's what she said. Jag måste sluta med det, men det är ju mitt roligaste skämt. Folk som inte gillar that's what she said skämt. Jag är ledsen, men vi kan inte vara vänner. Ifrån Beauty Act har vi fått en fullstorlek och vi har fått deras nya Cinnamid Glass Cream. Och den här är jätteomtyckt. Jag har haft den hemma, men jag vet faktiskt inte riktigt vad jag tyckte, om jag ska vara ärlig. Men det är en nya Cinnamid packad kräm som är, ser ni, den är jättegelig och så. Och ger den här glass skin finish. Jag älskar förpackningarna på de här, så snygga. Lite bulkiga men snygga. Riktigt snygg design. Jättekul kräm. Vi har ju fått Hydra Repairen ganska många gånger. I diverse liksom så. Så att, kul! Mitt nya Cinnamid krämet. En fullstorlek till har vi ju fan inte klagat på, hörni. Nej! Lugga nummer 14. Oj, den här öppnade vi med våld, ja. Våld. Alltså jag har så mycket skämt på min tunga hela tiden. Och jag måste bita mig själv, för det är inte lämpligt. Det är inte lämpligt om vi inte sitter på en krog eller med två eller fyra vinglas i kroppen uppe i soffan. Med vuxna människor. Det är bara då det är rimligt och jag är ledsen. Men jag vet inte vem som tittar på den här videon, jag vågar inte dra dem, hörni. Lucka nummer 14, där har vi en av mina favoritmärken inom parfym, eller faktiskt mitt favoritmärke. Det är Giulietta Sagan och vi har en av deras nyare dofter som heter Odd to Dullness. Det här är en så trevlig doft. Alltså, jag har den här i fullstorlek, jag har den i 100 ml, jag har den i den här storleken och jag har den i minibands här. Den här luktar helt otroligt jävla gott. Alltså den är söt men inte för, vad ska man säga, inte för tung. Men den har som så här tonka böna, lite sandalwood, jag vet inte riktigt, det står inte på förpackningen tyvärr. Så jag kan inte ge mer, men jag tror också, om inte jag missminner mig, att det också är lite typ så cashmere flower så. Så att den är blommig men den går åt det söta hållet, otroligt trevlig och ganska unik doft i min kollektion. En av de nya dofterna från Giulietta Sagan, vilket är nice. Och Giulietta Sagan har ju ganska dyra parfymer. Och ni vet ju vid det här laget kanske att Giulietta Sagan Vanilla Vibes är min favoritparfym, punkt. Om jag får välja en enda parfym så är det den jäveln, och har varit det ganska länge. Femton! Ska vi öppna nu? Det börjar se, inte för att vara negativ nu, men det börjar se lite klent ut för Kix i luringen alltså. Här har vi fått då från Revita Lash, som är ett fransserummärke. Vi har fått deras Revita Brow, och det här är alltså ett, istället för fransserum, brynserum. Och det är inte, jag är inte för att det är Revita Lash, för det är bra. Det är jättebra faktiskt. Det är bara det att ytterligare en mini, 0,9 ml liksom, den är slut innan du har blinkat. Och vi har ett till typ serumprodukt alltså. There's a lot of babies in this one. Jag vet inte riktigt, här är det som att man är så här: åh, nu ska vi göra en lyxig, så vi tar in massa så här minisar från massa dyra märken. Och jag tror inte det är det folk vill ha. Vi vill ha 999 kronors varianten, men du vet så, med någon mer fullstorlek, någon mer typ så Kylie Cosmetics, alltså förstår ni vad jag menar? Och jag får, åh, jag vet inte riktigt hur de ska rädda det här, ärligt talat, för att jag har svårt att tro att resterande är fullstorlekar liksom.
Jag får ju inte de vibbarna liksom. Men kanske, vi ska inte säga. Jag vill också säga att den här kalendern är fortfarande mycket billigare än många vi har öppnat som är era favoriter hittills. Space NK, Kulputer dem. Det går inte att tävla med de kalendrarna. Men vi kan ju börja med den här dyrare, så kan vi ju jämföra med till exempel Lykos varianter. Vi kommer kunna jämföra den säkert med Bangerhead, med... Nordic Feel har inga i år, men ja, men ni fattar den här typen av, och jag vet inte, hittills så vet jag fan alltså. Ifrån, det här är en av märken också som de har, det är Rose Ink, och det här är deras Lip Treatment Hydrating Balm. Kul att få Rose Ink, verkligen. Och det här är också en fullstorlek läppbalsam. Jag har inte testat den här produkten, jag har faktiskt testat typ ingenting från Rose Ink, men jag har en helt full face i en låda som jag bara... Jag ska komma till denna alldeles strax. Så om ni vill se en full face med Rose Ink, let me know, för då ska jag göra det. Jag tänkte göra det så länge, men det har liksom inte blivit av. Kul med fullstorlek. Vi fortsätter så här, tycker jag. Nej, 17 ska vi ha nu, för fan. Inte 18. Den här är också jättelätt. Men här har vi fler. Vilken har vi fått? Alltså, du vet, ibland undrar jag, är jag psychic eller? Vad sa, nu litar jag bara blind på att ni har sett 999 kroners kalender, annars springer ni direkt och tittar på den här videon. Då sa jag det att det finns två stycken, världens bästa foundationborstar. Två stycken, båda, Flair har båda. I den andra kalendern så fick vi den andra, 106an. Nu har vi fått 109an. Oh, good for you, boo. Det här är då 109an, den är alltså lite snedskuren. 106an som vi fick en andra är lite mer rundad. Det här är på riktigt en av, nej, det är min mest använda foundationborste någonsin. Det är en helt otrolig pensel som fördelar krämprodukter på ansiktet på bästa sätt utan streakiness. Väldigt kul att ni fick just den, tycker jag. För att det var ju de två jag pratade om i den videon. Flair har helt otroliga penslar generellt, så det hade varit roligt med vilka som. Men väldigt kul att det var just den jag pratade om. Man kan tro att jag har haft något med den här kalendern att göra, men det har jag inte. Jag har inte vetat ett dritt innan jag fick hem den här idag. I lucka nummer, vad det nu var, så har vi fått... Åh nej. Oh no! Det här är lucka nummer 18, och jag vill bara säga att det går ut för. Det här är Anastasia Beverly Hills Brow Wiz, som är en mini igen brynpenna i medium brown. Och det är lite för specifikt i en kalender att få en brynfärg i en viss färg, eller brynpenna i en viss färg. Och den här är så jävla liten. Jag vill säga det att den här är fucking dröm för gumman som ska lägga den här i sitt lilla kit att resa med. Och medium brown är den färgen jag använder i Anastasia Beverly Hills. Men fuck alltså, mini igen, I don't like that. Nu känner jag mig väldigt färdiga med minis i den här kalendern. Och två, en färg, den här kommer inte passa på alla. Okej, jag vet inte var jag har energin. Jag ska hitta den någonstans. Kom igen nu, Kix, för helvete. Step up. Alltså det är inte en dålig kalender. Jag bara, här vet jag inte riktigt vad som har hänt. Det är väldigt mycket minisar. Jag vill inte betala så cirkus 1500 spänn för bara minisar. Och så bjuder vi på lite mer mini då. Det här är en 15 mil, så det är ju en bra storlek, men det är inte en full storlek. Det här är Hyaluronic Acid ifrån Jorgobé. Jag vet aldrig hur man säger det, och jag har gett upp. Trevligt märke, alltså verkligen. Men, och det här är en jättetrevlig produkt, den här har jag testat och recenserat på kanalen. Supertrevlig, men I don't know. I don't fucking know. Det måste vara något så jävla bra framåt slutet här av kalendern för att jag ska gå med på att säga att den här är värd prislappen alltså. Här tror jag är ett naglack, för den var så jävla tung men liten. Så då vill jag säga att det är en till av Atelier Rouge då. Ja, vi har fått en skimrig rosa. Personligen har jag föredragit det röda. Det här är inte riktigt min vibe. Men det är Bold Bon Bon 118. Jävligt gullig färg alltså. Sa jag just att den färg inte var min vibe? Jag ljög. Jag älskar alla färger, men jag hade personligen hellre rockat den röda framför den rosa. I must say. Okej, 21. 21, kom igen nu, Kix. Kom igen nu, Kix. Kissa ner mig. Kissa ner mig. Det här är två minisar. Det är så mycket minisar. Det är så mycket minisar. Alltså jag är ledsen, men jag kan liksom inte. Vi är på riktigt på två mascaror, en primer och en kräm. Det är det enda av borsten då. Och naglacket då, fair enough.
Det är så fucking mycket minis här. Här har vi fått Bad Gal Bang ifrån Benefit och deras 24 hour brow setter. Älskar de här från Benefit, båda är två bra grejer. Jag har fått tillräckligt med mascara och 24 hour brow setten i mini. Den här kommer räcka er. Om jag börjar nu använda den här idag, då är det slut på lördag morgon. I alla fall till mina jävla buskiga ass brows alltså. Så att det är ju ingen superstorlek så att säga. Men jävligt jävligt nice med lite Benefit i luring. Det här är jag försöker save face. För att det här, ja, I'm disappointed for sure. Lucka nummer 22. Här kanske något roligt. Palett frågetecken, kom igen nu. Nej, det är något tråkigt. Det är något tråkigt. Snälla, låt mig byta upp de orden. Ge mig, säg till mig om 15 sekunder att jag får byta upp det. Jag vill bara att de här sista tre jävla luckorna ska vara så jävla roliga. Jag önskar att jag hade en kudde att skrika i. Jag önskar att jag hade en kudde att skrika i. Vad är det tråkigaste jag vet att få? Fucking ampullen i Foppabor. Alltså du vet, jag förstår. Du vet, för en helt vanlig person som inte öppnar 550 miljoner kalendrar och som bara har en vanlig hudvårdsrutin och som inte har en jävla 7 kicksbutiker hemma och stressar en liksom, så skulle man bli glad över det här. Det här är Babors Hydra ampuller. Det är alltså såna här små glas vials och det här är som en behandling liksom. Och de här är svinbra. Jag bara kan inte tjoa och kimma över en fucking ampull till i mitt liv. Alltså jag kan inte. Förstå, alltså jag skojar inte, det måste vara en av de sakerna du vet som jag har fått allra mest och jag pallar inte. Med det sagt, de har jävligt ny, fin, snygg design, det gillar jag. Men fuck alltså, jag håller inte av Babor. Förr fick vi typ en ampull eller två ampuller i en lucka. Nu får vi i alla fall en 7-dagars kur. Vilket är en stor improvement och ett absolut måste. Du vet, annars så vill jag ha en kudde att skrika in i. 'Cause I cannot do this anymore. Lucka nummer 23. Kom igen nu lucka nummer 23. Kom igen nu lucka nummer 24. Ge oss lite fucking power. Här är det två saker i alla fall. Och det gillar jag gums i trumsen ska jag säga. Bäst för dem att lucka nummer 24 är så fucking imponerande. Okej. Vi har en By Terry Brightening CC Serum. Det är deras lystgivande base. Den är jättetrevlig. Man får jättemycket fin lyster. Den är super baby. That's what we got. Och då gissar jag att den andra också är By Terry, eller? Nähä. I den här så, vi har fått en Clarins Lip Perfector, det är deras lipgloss. Den har vi också fått i 660 kalendrar, men ni öppnar ju inte 660 miljoner kalendrar. Så det gör ingenting, men det här är en mini av deras läppglans. Och jag är ju besviken att vi fick två stycken minis igen då. Det här är mini glore, och vill ni verkligen gilla ni minisen så är ju det här skitbra, men it's very much minis här. Två sjukt trevliga produkter, de är bara så fucking små. Okej, nu ber vi till adventskalendergudarna. Är det jag eller? Är det jag? Då ber vi alla en bön. Oh no. Oh no. Oh. På julafton i lucka nummer 24 så har vi fått en klinikknäsesär. Oroa er inte, det är inte bara en necessär. Men du vet, klinik, då kan jag berätta vad vi kommer få här i. Det är ett helt set, men det är fler minis här. Det här är ju ett klassiskt klinikset, du vet. Take the day off eye makeup remover, svintrevlig. Mascaran som vi har fått i 666,66 kalendrar, okej. All about clean liquid facial soap. Bra rengöring, lite uttorkande. All about eyes, fantastisk ögonkräm, världens mini. Och sist men inte minst har vi fått deras Moisture Surge kräm. Och den här är på 15 ml, så bra storlek, svinbra. Gelkräm som är helt otrolig i den här lilla necessären. Den här, inte dum. Jag vet inte vad Kix gjorde i år. Om ni inte vill spoila båda kalendrarna för er själva, jag har bara spoilat lite ju. Jag hade köpt 999 kronors varianten utan att blinka.
utan att blinka, jättefin, välplanerad och så. Jag hade lite tankar, men generellt, det här är tyvärr en stor besvikelse. Det här är inte en dålig kalender. Det är inte heller en svindyr. Det är mycket pengar, men det är inte en svindyr kalender. Så jag kan typ acceptera den och så. Och hade jag fått den här så hade jag varit jätteglad. Förstår ni så? Men det finns väldigt mycket bättre adventskalendrar på marknaden, tycker jag. Det är väldigt små storlekar. Alla de här produkterna i minisar kan du få i stort sett, alltså jag vet att det varierar väldigt mycket butik i butik och så, men du kan få samples när du handlar eller du vet typ så här. Och det är ju egentligen inte mycket fullstorlekar. Vi har Baboren är en fullstorlek för din 7-dagars kur. Vi har flärborsten, primergellen, 2 stycken mascaror, och det är 2 jävligt lyxiga och fina mascaror, absolut. Naglacket får vi väl räkna som en fullstorlek. Och sen har vi krämen. Det är egentligen alla, allt det här är bara, det är bara minisar galore liksom. Minisar, men alltså ni fattar ju. Alltså det här är så, jag vet inte om vi någonsin, vet fan. Jo, det finns såklart kalendrar som bara har minisar. Bangerhead har haft dem, de har verkligen tyckt om, men jag tycker att de har varit, både Bangerhead och Hudoteket och sånt är kända för att ha minisar i. Men då tycker jag att det är en, jag vet inte, jag tycker att det här känns billigt. Jag är så jävla elak då. Du vet, det är fan svårt att vara elak om någonting som man, jag älskar Kicks och jag älskar alla på Kicks, jag tycker de gör ett fantastiskt arbete. Men det här är en besvikelse, här tycker jag att man får gå tillbaka till the drawing board och antingen skippa den här typen av premiumkalender. Helt ärligt så hade jag hellre betalat det dyra priset för den billiga kalendern och det billigare priset för den här kalendern. Hade den här kalendern kostat 999 kronor med alla dessa saker, då har vi haft en annan diskussion. Men den diskussionen kan vi inte ha idag, för det är inte så det är. Och jag önskar typ lite att jag har fel. The Premium Advent Calendar. Den måste ju vara den här som är den dyrare. Oavsett, jag länkar den ner. Ni får dubbelkolla såklart, oavsett. Jag vill säga det att det låter lite mer dramatiskt än den andra, för jag har också jävligt höga förväntningar efter att 999 kronors kalender ändå var så himla fin. Det är inte en katastrofkalender, den är bara inte riktigt lika fin som den har varit, för den har varit så sinnesfin, sinnessjukt fin. Verkligen. Jag tävlar oavsett ut en här nere och jag är jättetacksam för Kicks att de både ville skänka den här och vinsten till er givetvis. Glöm inte bort att använda mina reklamlänkar om det handlar. Tävla med en kalender och tryck för guds skull på prenumerationsknappen. Tack för att ni tittade idag, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!